jättestort. Så vi har ju idag en bottendöd som täcker ungefär en yta som motsvarar 1,5 gånger Danmarks yta i Östersjön enbart. När man säger att en botten är död så innebär det att det inte finns något syre. Inga fiskar eller annat liv kan överleva där. Och idag är 1/5 av Östersjöns botten helt utan syre. Och det fortsätter att sprida sig. Här ser man tydligt hur de syrefria områdena har spridit sig genom åren. Dessutom gör klimatförändringarna att havet blir allt varmare. Och ett varmare hav har mycket svårare att binda syre. Betyder det här att Östersjön inte går att rädda? Inte nödvändigtvis, menar forskare från Leibniz Institute for Baltic Sea Research. De har undersökt vad som händer med syrehalten i Östersjön om havet värms upp, samtidigt som man minskar påfyllningen av näringsämnen. Och resultatet är överraskande positivt. Marcus Meyer är forskare och en av författarna till rapporten. Despite all this uncertainty, despite say the greenhouse gas emissions, we don't know how much it will warm. Even in the warmest case that the IPCC suggested, the Baltic Sea will work to some extent. Men varför har Östersjön förlorat så mycket syre? Svaret är att den utsatts för intensiv övergödning under lång tid. Alf Norko är forskare vid Helsingfors universitet. Han har inte deltagit i just den här studien, men han har forskat på hav över hela världen. Det är lite som en kompost. Och är det så att man har för mycket i komposten och inte tillräckligt med maskar, så fungerar inte komposten heller. Och det är lite samma sak med havsbottnarna, att de får så mycket alger på sig att de maskar och musslor som annars skulle tillgodogöra sig alla de här algerna som kommer ner, de räcker inte till. Så att om vi slår ut liksom den där biologiska mångfalden som normalt ska finnas där, så blir det ett väldigt torftigt liksom ekosystem som är lite tråkigt om det bara finns bakterier. Musslor och maskar behöver syre för att överleva på havsbotten. Men när algerna bryts ner så går det åt syre. Och när det blir för mycket alger och för lite maskar, då blir det till slut syrebrist. Östersjön består av både söt- och saltvatten. Det är vad man kallar ett bräckt innanhav. Eftersom sötvatten är lättare än saltvatten så bildas det ett slags skikt i havet, där saltvattnet sjunker och sötvattnet ligger kvar på ytan. Man kan egentligen likna Östersjön lite vid en badkar som har ett lite dåligt utlopp. I och med att den där spolningen fungerar lite dåligt. De facto så tar det ungefär 35 år för vattnet att bytas ut. Östersjöländerna är överens. Östersjön ska räddas. En gemensam aktionsplan, The Baltic Sea Action Plan, har gjort att vi har lyckats väl med att minska påfyllningen av näringsämnen de senaste åren. Men trots det så har de syrefattiga bottnarna fortsatt att breda ut sig. Är det på grund av det allt varmare klimatet? För ett allt varmare hav har inte bara svårare att binda syre. Ett mildare klimat kan även leda till ökad nederbörd, som i sin tur underlättar för ämnen som kväve och fosfor att rinna ut i havet. Men enligt Meyer så kan bottendöden stoppas. I studien har han och hans medförfattare testat
vad som händer med syret ifall näringsämnena fortsätter att minska i samma takt, samtidigt som Östersjön blir varmare. Och det visar sig att syret återvänder. I den här animationen visar de hur bottendöden kan minska drastiskt på bara några decennier. We will not come back to the situation before the 50s, but it will significantly improve compared to the state that we have today. And that is, I think, a good message. Det går alltså att stoppa Östersjöns bottendöd, trots att planeten och havet blir varmare. Åtminstone så länge vi har lite tålamod och fortsätter att minska utsläppen av kväve och fosfor i samma takt.